Sino då? Lutning saknas och går igenom 3 och 2. Vi ska först börja med vår punkt då. 3 och 2 där. Som om ni har lyssnat eller kollat med mina genomgångar och om k-värde och lutning och allting och eller läst er bok. När lutning saknas betyder att det ingen. Det k är definierad. Det betyder att den är rätt linje. Men där ska vara vertikal. Det är exakt motsats till k är lika med 0. Det här k är ej definierad. När det så händer så har ni bara, så plockar man bara den här. Den här linjen är x är lika med 3. Så plockar man den där x är lika med 3. Alltså x är lika med 3.